Oh. And window. Hey, Mac, Mac, sandwich. Mac. Mac. Two main. Oh, yeah, I'll never show them though. De målar vatten igen här. Oj, det var ju tjockare. Har du flash igen, Mattias? Ja, lägger. Ah, jättekul! Åh, han är i vatten bakom oss. In i... Du fan inte det där. Såg du honom där eller? Såja. Kan inte ta ramps sista. Såja. Ja, nu har ni igång. Ja. Jag håller monster med. Åh, helvete. Löp igen. Ta bomben. Ja. Tack. En grabb sköt genom smoken så det blev en lucka så jag såg. Vad fan hände med min smoke? Oh, en till. Det var mot A förut i alla fall. Det var steps ikon i början. Måste ha barrels eller? Sådär ja. Båt hajt. Hantar. Död. Borta smakat. Jag kommer gärna. Flash. Oh my god, nice, man. Nice. Va? Han stod bakom plan. Vi kommer kort då. Nice. Snyggt. De går B antagligen. Snyggt. Snyggt. Håll dig bara vid liv. Spela ABC-campen. Omöjligt att förlora. Han kommer köra Martin. Jag med! Död får du. De är död. Vilken dör? Oh, en är ute. Han får köra mot T-röd tror jag. Nej, main. På tak. Main tak. Vilket tak? Main tak. Ovanför. Där. Mr. Light. Upcon. Hello. Okay.